alla sekreterare. Jag heter Soledad Aguilar Oddersed och jag kommer vara distriktsguvernör under ert år. Jag tänkte bara komma in här och lite snabbt störsända och säga hej. Och vad roligt att ni alla går sekreterarutbildningen. Jag är helt övertygad om att den är både uppskattad och givande. Speciellt när ni har både Eddie, Lars-Erik och Eva som är tränare. Som sagt, tusen tack för att ni ställer upp som sekreterare under det kommande presidentåret. Det ska bli fantastiskt roligt. Och som sagt, lycka till. Så syns vi förhoppningsvis i höst. Då är det Eddie som ska ta över och berätta om vad som finns på klubbadmin. Hej allihopa, Eddie Biman heter jag och är IT-samordnare i distriktet. Jag ska då försöka hjälpa er med det IT-stöd som majoriteten av klubbarna använder, nämligen klubbadmin. I första hand så, om ni har frågor gällande klubbadmin så kan ni vända er till klubbens IT-samordnare om ni har det. Om inte så är det bara att skicka en fråga till supporten eller i nödfall så går det bra att ringa eller mejla mig. Jag tänkte börja med att anknyta till det Eva sa i början angående inloggning på MyRotary. För det är så här att om ni har ett konto i MyRotary och ni ändrar er e-postadress så gör ni ju det i första hand vid klubbadmin. Men gå in i MyRotary och ändra där också så länge ni har kontot kvar. För att man måste ha samma e-postadress i MyRotary som i klubbadmin. Har det gamla kontot redan tagits bort, ja, då måste man skriva till dataavdelningen på RI och be dem att manuellt gå in och ändra eller radera kontot och sedan får man lägga upp ett nytt. Jag tänkte gå igenom klubbadmin lite grann här och det är ju så här att ute i klubbarna så ser det ju väldigt olika ut. I en del klubbar så har sekreteraren som uppgift att bara göra det som egentligen är sekreterarens uppdrag. I andra klubbar så lastar man över det mesta av det administrativa på sekreteraren. Och därför så har sekreteraren också behörighet att i den egna klubben egentligen göra vad som helst, ändra vad som helst. Ändra klubbuppgifter, ändra uppgifter för medlemmar och så vidare. Så därför så ska jag egentligen lite hastigt försöka gå igenom hela klubbadmin och peka på några saker som ja, kan vara nyttiga att ha. Det första man har gjort här, alla ser väl skärmen hoppas jag, det är att man loggar in i sin klubb och första punkten där, det är klubbuppgifterna. Och här kan man se till exempel publik e-post. Kolla att ni har en adress till klubben. Kolla att ni kan administrera den här adressen. Den ligger nämligen hos one.com. Och där kan man alltså enkelt en gång om året i samband med styrelseskiftet se till att ha eftersändning på mejlen, till exempel till president och sekreterare eller en av dem eller ännu flera om man vill. Så det bör man ändra. Om ni inte vet hur ni ska logga in eller ni har tappat bort lösenordet till inloggningen så
kan ni skicka en förfrågan till supporten och då kan jag gå in och tilldela er ett lösenord samt instruktioner hur ni ska göra för att byta till ett eget lösenord som ni sedan arkiverar på något bra ställe så att det överlämnas till nästkommande styrelser. Här kan man ju också då ändra mötesadress och så vidare. Och sen är det lite andra uppgifter som finns där som förmodligen inte behöver ändras. Funktionärer. Där är det ju då frågan om vem som lägger upp de nya funktionärerna. Men om det nu är sekreteraren så bör man direkt efter man har haft årsmötet i november-december lägga in funktionärerna för nästkommande år. Och då klickar man bara på nästa år så att man får upp 2020-21 och där fyller man i alltihopa. Man kan samtidigt på nuvarande år lägga upp tillträdande president och inkommande sekreterare. Det här är bra att göra för att guvernören eller distriktssekreteraren kanske redan vid årsskiftet eller i januari, februari vill skicka ut meddelande till de inkommande funktionärerna. Och då finns det färdiga e-postlister för tillträdande president, inkommande sekreterare. Har man inte det ifyllt, ja då kommer inte den funktionären att få någon information. Och det är viktigt speciellt när det gäller PETS och sekreterarutbildningen. Och ja, mycket mer är det väl inte orda om det. När det gäller personer så har ju, finns ju kontaktuppgifterna för alla medlemmarna. Om det är så att en medlem har av misstag skrivit in fel lösenord och gjort det flera gånger, alltså 4 eller 5 gånger, då blir medlemmens konto inaktiverat och medlemmen kan inte begära ett nytt lösenord. De som kan aktivera kontot igen, det är sekreterare och IT-samordnaren. Och om man då går till vederbörandes konto och klickar på fliken konto, så står det här uppe login konto. Och om det är så att man inte kommer in i systemet, då finns inte den här bocken där. Man bockar för, klickar på spara och så meddelar man medlemmen att nu är ditt konto aktiverat. Gå in och använd funktionen glömt lösenord för att skapa ett nytt. Program ska jag inte beröra så mycket. En sak kan jag i alla fall göra. Om det är så att man har skrivit ett program och så visar det sig att nej, det där är helt fel. Jag vill radera programmet. Och så klickar man på radera och så fungerar det inte. Det beror enbart på att man har, vi ska öppna ett här. Och så ska jag flytta på den där. Så, det beror på att man har lagt in en talare. Och då måste man, om man har gjort det, först radera talaren och spara programmet. Sen går det att radera. För att programmet innehåller nämligen då en uppgift som gör att det inte går att ta bort. Så att systemet visar att man måste först ta bort talaren och spara det. Och sen går man in och raderar
programmet. Kalendern, ja, det är ju ingenting man kan göra någonting med egentligen. Det här visar exakt samma sak som på den publika hemsidan. De här förändringarna, eller de här texterna som finns här, de kommer uteslutande från program och även då distriktsprogrammen. Närvaroregistrering, ja, det är väl kanske inte så mycket att orda om, annat än att man kan gå in när som helst och ändra i närvaroregistreringen. Om man har missat till exempel i november att registrera närvaron på en medlem och den medlemmen kommer och säger att ja, men jag var ju visst med på det där mötet. Ja, då kan man gå in här och öppna upp och lägga till närvaron för den personen. Och sen har ni ju då statistik som man kanske vill ha med sig till ett styrelsemöte för att titta. Är det någon medlem som vi har tappat bort eller saknar närvaron på? Och då väljer man en period här uppe till vänster. Till exempel man kanske vill gå tillbaka 6 månader. Och så uppdaterar man resultatet. Och enklast kan man välja sen att högerklicka på sidan och välja skriv ut. Och så tar man med sig det till styrelsemötet. Och det här är ju någonting som alla medlemmarna har tillgång till. De kan kolla sin egen närvaro. Och sen finns ju då en sammanfattad statistik för hela klubben. Ja, projekt. Det har ju Lars-Erik då beskrivit. Och här kan man alltså också, man har ju några fasta rubriker. Men man kan ju också skapa en egen rubrik. Och det gör man genom att välja då lägg till projektkategori. Och där skriver man då ett lämpligt namn och sen lägg till. Och sen lägger man upp projektet i just den kategorin. Och då skriver man den text och lägger in bilder och så vidare som ska vara. På samma sätt fungerar artiklar. Är det kort fråga om projekt? Vad är ett fast projekt? Det är lite motstridig det där. Ja, det är ju. Det är ju de här rubrikerna och de kan inte vi ändra. De är fastlagda från när klubbadmin sattes i drift. Så bestämde man då tydligen att ja, de här rubrikerna ska vi ha. VTT. Det kanske inte alla som vet vad det betyder. Det gjorde inte jag heller, så jag var tvungen att googla på det. Det är det egentligen, inbillar jag mig, som ersätter GSE. Group Study Exchange. Och VTT står för Vocational Training någonting. Lite diffust, det verkar inte som vårat distrikt har engagerat sig i det där, men rubriken finns där i alla fall. Hoppas det var svar på frågan. Jättebra, tack. Ja. E-postlister. Har vi några fasta lister? De här, alla medlemmar och alla funktionärer. De här kan man inte gå in och ändra på.
Man kan inte heller se vilka som ingår där. Men alla som har en e-postadress under sina kontaktuppgifter finns i listan. Och alla funktionärer, ja, det är, vi ska gå in på den listan. Det är alla ordinarie funktionärer och alla övriga funktionärer. Alltså inte de egna. Så alla ordinarie och alla övriga funktionärer finns med i de listorna. Och det är ju inte så kul att använda sig av en sån om man ska skicka ut en kallelse till ett styrelsemöte. Därför finns ju också, man kanske har en projektgrupp eller man vill skicka till vissa i styrelsen. Så kan man skapa egna listor. Och då gör man det genom att klicka på ny lista. Och sen fyller man i då namn och lägger till vart efter. En bra grej när det gäller till exempel att lägga in styrelsen, det är att man försöker lägga in som roll och inte som person. För att lägger ni in det som roll, då kommer det här automatiskt att ändras när man byter Rotary år. Så att man behöver alltså inte då gå in och peta i det här för varje år. Per automatik så är den här tillgänglig för alla listmedlemmarna. Om det är så att någon annan utanför e-postlistan ska få möjlighet att använda listan, då får man lägga till vederbörande som godkänd extern avsändare. Och då klickar man där på lägg till person och så skriver man in då medlemmens namn där och lägger till. Då kan den också använda listan och skicka ut på den. Dokument. Här kan man arkivera allt som man anser att... Eddie? Ja. Peter Lindström här, Gamla stan. Jag hade en fråga på föregående punkt. När jag går in på min egen klubb och My Rotary så ser jag då rubriken egna listor. Men det står inget rutan ny lista. Är det för att jag inte har någon behörighet nu eller? Ja. Ja, tack. Det är det. Om, och det borde du egentligen ha som inkommande sekreterare, men om du inte är registrerad i din egen klubb det här året som inkommande sekreterare, då vet inte systemet att du är det. Och då får inte du behörigheten förrän den 1 juli. Det stämmer, för att jag tittade just på det och såg att jag stod nästa år. Ja, och då får du be nuvarande sekreterare eller IT-samordnaren att lägga in dig som inkommande sekreterare för det här året. Och då kommer du att se den där knappen. Utmärkt, tack själv. Ja. Ja, under dokument, det är ju upp till klubben att välja vad man vill arkivera för någonting. Men man bör vara observant på det som står här uppe ovanför alla mapparna. Våran klubb har utnyttjat 102 megabyte av sammanlagt 2 gigabyte. Att det är så pass lite för oss, det beror på att våran klubb, eller jag då, har valt att inte arkivera en massa bilder här i originalstorlek. För det slukar utrymme fullkomligt. Och plötsligt så har man
arkivstorlek så har man utnyttjat de här 2 GB och så kan man inte lägga upp ett enkelt dokument längre. Då måste man gå in och börja rensa. Man bör också observera att allting som man lägger in i den offentliga mappen, det kommer att synas publikt så att vem som helst som inte tillhör Rotary kan läsa det dokumentet. Och det kanske i alla lägen inte är önskvärt. Så. Det finns en knapp här som heter mötesanteckningar. Jag rekommenderar att den som sitter och skriver mötesanteckningar eller som det hette tidigare eller kallades för tidigare veckobrev inte lägger in dem den här vägen utan på ett mycket enklare sätt. Man går till respektive program, väljer redigera och längst ner på sidan så står det ladda upp mötesreferat. Och då klickar man på den, väljer filen som man då har kanske ett dokument som ligger på skrivbordet och sen laddar man upp den. Då kommer den automatiskt att hamna i rätt mappar. Så man behöver inte skapa en mapp för år, månad och så vidare. Utan vi ska se här, vi ska gå ner till dokument igen. Och mötesanteckningar. Nu vet jag att våran klubb inte är särskilt bra på det här, men man ser här att vi har tydligen dokument som ligger i de här månaderna. Klickar jag på månaden oktober, ja då ser jag att det finns ett mötesreferat för just det här datumet. Så det är mycket enklare att göra på det här viset än att sitta och bläddra bland alla mapparna och försöka lägga in det på rätt sätt eller på rätt ställe. Här kan man ju då också förstås lägga in sådana saker som man vill ha. Man ska ju kanske inte lägga in lösenordet för klubbens eller för one.com för klubbens e-post eftersom alla medlemmar kan läsa de här dokumenten. Och det är bara klubbens medlemmar som kommer åt dokumenten. Här finns ju en del rapporter. Och en rapport till exempel som kan vara bra att ha vid ingången av nytt år. Det är en födelsedagslista. Om klubben har till exempel en policy att uppvakta alla 50-åringar, 75-åringar och så vidare. Så kan man gå in här och titta enkelt när fyller en person år. Och den här kan man också skriva ut på ett enkelt sätt. Man kan också skapa egna rapporter här. Och det får man då förstås, enklast kan jag säga att man kan laborera lite grann här. Vilka, jag ska inte gå in på vilka uppgifter som ingår i allmän, detaljerad och minimal. Det är bara att skapa en rapport, titta på den och säga att nej, men det här är alldeles för mycket information. Jag vill bara ha en minimal rapport. En användbar sak i det fallet är att man sparar rapporten som en Excel-fil. Och då kan man alltså enkelt öppna det Excel-arket och välja de kolumner man själv tycker passar just det ändamålet. Guider.
ska vi se här. Jag ska gå tillbaka först. Så. Och sen har vi guider. Och det är här man lägger in, registrerar nya medlemmar och tar bort gamla. Och det här är egentligen ganska enkelt. Om man ska lägga till en medlem, ja, man klickar på lägg till medlem. Och sen följer man bara anvisningarna. Ordinarie medlem eller hedersmedlem. Klicka på nästa. Och här är det viktigt att om den här personen har varit med i Rotary tidigare, ja, då väljer man det. För att den medlemmen kommer då att behålla sitt gamla medlemsnummer, alltså RI-numret. Och förhoppningsvis all historik på medlemmen. Och det innebär att alla funktioner som den här medlemmen har haft i en tidigare klubb, de kommer upp på den här medlemmens kontaktuppgifter senare. Annars fyller man i alla uppgifter och sen lägger man till medlemmen. Avsluta medlem, ja, då är det viktigt att man också anger rätt datum, och det gäller både när man lägger till och tar bort medlemmar. Och jag rekommenderar att sätt inte ett datum som är mer än 30 dagar bort. För det kommer att ställa till problem för Senda, som då gör de här automatiska överföringarna till RIs register. Och det innebär att vi måste gå in och manuellt hantera det hela, vilket inte är med, meningen. Vi har i IT-gruppen på agendan nu att man till exempel ett förslag på att vi ska kunna ändra det här vi har skrivit. Om vi till exempel, jag skriver att jag har en ny medlem och så inträdesdatum 1 maj 2020. Eller jag har av misstag valt fel år och valt 2021. Så ska man alltså kunna gå in och ändra till rätt datum. Det kan man inte idag, utan då måste vi ta kontakt med teknikerna som får gå in i databasen och ändra det här manuellt. Så det är ett förslag för oss, från oss i IT-gruppen, och det kommer så småningom också. Eddie, får jag störa dig? Det har kommit en fråga om, än en gång, vart läggs styrelseprotokollen i mötesanteckningar? Den är öppen för medlemmarna. Jag har inte guider, skriver Mikael Olsson. Hur sparas styrelseprotokoll? Kommer ytterligare en fråga från Kristina Östberg. Ja. Då ska vi se här. Vi går tillbaka till dokument. Och nu är klubbmappen aktiverad här. Det innebär att det som läggs in här, det har bara medlemmarna tillgång till, och alla medlemmar. Så att jag kan inte lägga någonting i klubbmappen som döljs för de vanliga medlemmarna och bara vissa har tillgång till, utan alla kommer att kunna se det. Och då gör man så att om man vill lägga in styrelseprotokoll, då börjar man med till exempel att skapa en katalog. Och den döper man då till exempel till, som vi har gjort här, styrelseprotokoll. Och sen skapar jag en mapp till som då heter till exempel 2020-2021. Och i den mappen lägger jag sedan styrelseprotokollen. Här ser man vad jag har lagt in hittills i år. Och jag kommer nu att när jag backar tillbaka ett steg,
Så vi är ju snart inne på 2021. Så då gör jag så att jag skapar en katalog. Och den döper jag då till 2020-2021 och skapa. Så. Då finns den här nere. Och den är tom än så länge. Sen har vi ytterligare en fråga, och det är det här med närvaro. Kan man lägga in närvaro efter mötet? Ja, självklart. För att slippa, ja, det kan man göra. Man kan lägga in närvaro efter mötet. Ja, du kan lägga in så fort mötet så att säga är avslutat. Så kan man gå in och registrera närvaron för alla medlemmar. Och det kan man göra när som helst. Så du kan gå in och registrera närvaron på ett möte som var i fjol, om det är så. Vi ska se här. Just det. Och där har vi chatten. Och där var det någon som har frågat nu om post under person. Varsågod, Wilhelm. Du måste slå på din mikrofon först. Ja, jag trodde jag kunde trycka på space-tangenten, men det gick tydligen inte. Men frågan är, under person så finns det ett avsnitt som handlar om vilka befattningar man har haft i klubben. Jag tror det heter aktivitet eller något sånt. Mm. Vet du vad jag menar? Ja. Ja. Hur kan man komplettera eller ta bort saker därifrån? Där är jag, där har jag faktiskt, vi kan gå här till personer och så kan jag välja mitt namn, och det har vi under redigera fliken, och här nere finns det då en klubblista som visar vad man har haft för befattningar, och jag har måste säga att jag har inte ännu testat hur det ser ut för er som funktionärer. I vilken utsträckning ni kan ändra någonting. Ja, men det kan jag svara på. Det finns ingen redigeringsknapp där. Nej. Okej. Okay. Finns det radera-knapp? Jag minns inte nu. Det tror jag inte. Nej. Jag tror inte det finns någonting. I vilket fall som helst. Är det någonting som är fel och ni anser att det är jätteviktigt för vederbörande att det står korrekt där, så kan ni vända er till supporten eller till mig. Så kan jag gå in och göra de ändringarna. Däremot, så om det är en person som har haft en funktion i en klubb som är nedlagd. Säg att det är en person som har varit president i klubben X och den finns inte längre, då kan inte jag heller lägga upp den. Och det gäller också klubbar som är sammanslagna, för den ursprungliga klubbens namn finns inte längre och då kan jag inte göra det. Men är det en befintlig klubb, då kan jag lägga till uppgifterna, men då måste jag ha uppgifter om exakta datum och vad medlemmen heter. Så kan jag gå in och göra de ändringarna. Så. Och. Sen. Då har jag tittat på chatten. Och jag har kommit nästan till. Slutet, jag ska se bara här, webbplats. Det här är den sidan som visas publikt. Och om jag vill nu titta
titta på hur ser layouten ut på min publika hemsida. Då klickar jag bara på hemknappen och då hoppar jag ur klubbadmin och hamnar på den publika sidan. Och då ser jag här att ja, men layouten ser rätt ut och texten är rätt och så vidare. För att gå tillbaka utan att behöva logga in igen så klickar jag på klubbadmin. Och då är jag tillbaka i klubbadmin och kan gå ner till webbplatsen. Här finns också en sida där man kan beskriva lite grann om klubbens historia, president och lite länkar och så vidare. Lägga till sociala medier och så vidare. Jag går inte in på det där mera. Men jag tänkte säga att det här var ganska mycket och man kanske har glömt en hel del. Jag tänkte göra så här att kanske inte idag men väldigt snart så skickar jag ut ett mejl till alla er deltagare med en del bifogade dokument så slipper ni leta reda på dem själv. Och det är då till exempel behörighetsmatrisen, handboken för One.com där man lägger in klubbens e-postadress, lite grann info om vad man har att tänka på under Rotary-året, till exempel det här med nya medlemmar. Att lägg aldrig in en ny medlem eller ta bort en medlem första i första eller första i sjunde. Välj någon dag innan eller någon dag efter, för att just de datumen är det som RI använder för att skicka ut fakturer. Därmed sätter jag punkt och de här dokumenten som jag kommer att skicka ut, de kan ni bara ögna igenom och sen arkivera och så använda eventuellt som uppslagsbok. Slut från mig. Fredrik, Jusholm. Tack Eddie. Jag tänkte bara så här att vi har ju Eva och Eddie och jag, vi har diskuterat det här med hur vi ska fortsätta och ha kontakt med er. Och likväl som vi har presidentsamråd så har vi också funderat på att ha ett sekreterarsamråd. Ungefär lika frekvent som man har då presidentsamråden. Där kommer vi att, om man tycker det är bra, att gå igenom kanske bara en sak åt gången. Och jag vet ju att Eddies genomgång av klubbadmin är både uppskattad och eftersökt. Så att vi kanske ska ha vårt första nästa sekreterarsamråd med tyngdpunkt på just klubbadmin och alla de här funktionerna. Vi har två saker kvar att gå igenom och jag fortsätter med vad som finns på rotary.org. Så att Irene, om vi får upp en liten presentation på det. Tack. Nästa. Det är nämligen så att bara 9% av alla medlemmar i Sverige har ett konto på MyRotary. Och det återspeglar ju sig också att vi behöver informera mera om vad som finns där. Och det är inte så förfärligt komplicerat, men nästa bild. Vet man inte så vet man ju inte. Och för att komma in på MyRotary så skriver man ju in antingen rotary.org och kommer in här och sen klickar man vidare på MyRotary. Så att nästa. Här så finns det en jättebra och informativ och
hypad sida där det står väldigt mycket om vad Rotary är. Gå in och kika där. Den är i mitt tycke väldigt häftig. Gå vidare. Det finns någonting som heter Member Center. Och klicka vidare. Där finns det en uppsjö med olika saker du kan läsa och ta del av. Och jag tänkte att slå ett slag lite grann för Learning Center. Så nästa. I Learning Center så finns det, jag vet inte hur många jag inte räknar om, men otaliga e-utbildningar. Och här kan man få ta del av sekreterare, PR och kommunikation och jag som guvernör, vad ska jag lära mig och vad som är för president och så vidare. Här finns det som sagt väldigt, väldigt bra informationsmaterial för den nyfikne. Jag har highlightat ett filter här, en filterfunktion, så att det är ganska många utav de här utbildningarna som är på olika språk, så då kan man välja vilka språk man har. Där har man också webbinar, så att man kan gå in och klicka på webbinar här och därmed så kan man delta i vad RI skickar ut för olika utbildningar och sådär. Skillnaden mellan ett webbinar och webbmöte är att ett webbinar så ser man inte vilka som är med i mötet och den enda kommunikationsmöjligheten man har det är chatten. Här kan man vara flera tusen deltagare i ett webbinar. Och det är samma. Man sitter här och kikar på ett föredrag. Nästa. Men framförallt så är den till för att man ska lära sig olika saker om sitt uppdrag. Kan vi ta sista, nummer 7. Nästa. I MyRotary så finns det också någonting som heter Brand Center. Och nu kommer vi ner på mera hands-on funktioner. Så nästa. Så än en gång, du kommer in på MyRotary och klickar på Member Center. Nästa. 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 Så i den här menyn som vi såg förut med Learning Center så klickar man på Brand Center istället. Och nästa. Då kommer du upp med en meny där det finns People of Action, Guidelines, Logos, material och så vidare. Så nästa. Så om vi går in och klickar på Guidelines, nästa, så hittar vi väldigt många guider som handlar om hur vi gör, hur vi ser ut och så vidare. Här har vi då den grafiska profilen, vi har också sekreterarrollen, vi har massa olika typer av guider. Som efter tycke och smak, man tycker att det är komplicerat eller jättebra att det finns. Nästa. Om man klickar istället på logos, nästa. Och här gör man sin egen klubb eller distriktslogga.
framförallt klubblogga då, eftersom det är frågan om er då. Så man klickar på template, nästa. Så kommer man fram till ett verktyg som ser ut så här. Att här kan du då lägga in din klubbnamn. Och här ser man ju också att det är under namnet Rotary som klubbnamnet ska ligga. Hur du fyller i den, det gör man bara genom att antingen klicka på texten under Rotary eller att man går in i rutan till höger och skriver in sitt klubbnamn. Om du går in här så kan det aldrig, säger aldrig, bli fel. Det kan aldrig bli fel logga. Och vad man har gjort en ändring i och en förklaring ytterligare från tidigare, det är att klubbnamnet ska alltid stå under Rotary. Alltså till vänster om hjulet. Till höger om hjulet, där ska man då skriva funktionen. Alltså man kan ha, som jag är då medlem i, samhällstjänsten som ni ser längst ner till vänster som jag har gjort här. Så identiteten som jag har skrivit här, Rotary distrikt 2350 och sen till höger samhällstjänstkommittén. Den har jag gjort just i det här verktyget. Och man har också möjlighet då att klicka fram de här olika möjligheterna i rutan här till höger. Nästa. Eftersom jag gillar bilder och åter bilder, så tycker jag att den här funktionen är den roligaste av dem alla. People of Action. Nästa. I Rotary-måttmätt så är den här väldigt ny. Den har bara funnits i 4 år, så att den är inte känd hos gemene medlem. Nästa. Och den mest vanligen förekommande People of Action bilden kan man säga. Den klickar man fram där det står Facebook. Och jag vet inte varför de har skrivit just Facebook, men klicka på nästa. För det har inte med Facebook att göra överhuvudtaget, utan då får man upp en bild som passar till det mesta. Definitivt inte till Facebook, märkligt nog. De här mallarna, de innehåller teman som börjar alltid med Together We. Och sen finns det då verb, empower, empolio, fight hunger, inspire och så vidare. Ni har säkert sett några av de här på vissa Facebook-sidor eller på distriktets hemsida. Det finns 11 stycken såna här verb. Och man har ju också under den här 4-årsperioden fått frågan, kan vi inte göra den på svenska? Men det är svårt att översätta just den här Together We och också Inspire och så vidare. Så att vi har valt att, eller SRS har valt att ha den här engelska texten helt enkelt. Nästa. Det som är bra också, det är ju självklart, det är ju att du kan ju klistra in dina egna bilder i det här. Av någon märklig anledning så är jag med på båda de här bilderna. Nästa. Nästa igen. Då går vi in på material. Det finns ju väldigt många som frågar efter broschyrer. Och numera så ska man ju göra sin egen broschyr. Det finns ju inga färdigtryckta av distriktet eller SRS eller Rotary International färdiguppryckta broschyrer, utan det är meningen att du som klubb ska trycka upp din egen broschyr om vad ni gör för någonting. Så nästa. Så här kan du då
skapa din egen broschyr helt enkelt. Nästa. Och då finns det en mall som layoutmässigt ser ut så här. Och här lägger du in då online exakt vad du vill skriva för någonting. Du lägger upp dina egna bilder. Nästa. Och här är jag med på bild igen. Vi har i våran klubb gjort den här och delar ut den. Det som är bra med den här typen av broschyrer också, det är att de kan ju vara väldigt korta i tid. Man kanske gör den här till ett specifikt evenemang. Man kanske bara lägger upp klubbens projekt, eller man lägger upp föredragshållare under en viss period och delar ut till den man finner det lämplig. Så att de här broschyrerna och underlaget har ju gjort också att man kan ha dem väldigt aktuella. Informationen väldigt aktuell. Så det här var min absolut sista bild, så du kan ta bort den. Och varför står det Facebook? Handlar det enbart om måttet på bilden? Precis. Så att ska man ha då en profilbild, eller vad heter det? Bilden högst upp på din Facebook-konto, så går man lite längre ut till höger och trycker på det formatet. Sen finns det lite andra saker man kan göra i Brand Center som jag inte har gått igenom här, och det ber jag också naturligtvis att få återkomma om önskan finns. Så det här är vad vi hade tänkt oss idag. Jag ber tusen om ursäkt att vi hade lite problem med tekniken. Och Thomas, han försöker enträget att komma in. Det är tråkigt för Thomas. Det är tråkigt också för mig som mötesdeltagare att inte alla kan vara med. Och tekniken även för mig var väl lite si och så i början, även fast jag har övat och övat. Så detta var det. Vårt absolut första sekreterarmöte. Och jag hoppas verkligen att vi kan ses igen som då inom ett sekreterarsamråd. Så tack så mycket för mig. Jag tackar också för Eddie. Han kan säga hej då också om man vill. Nej, han vill inte. Han vill vara kvar. Jo då, det kan jag göra. Tack och hej. Och har ni några frågor när det gäller det tekniska, så logga in i enklast. Logga in i klubbadmin, och längst ner i vänster kolumnen så finns en knapp som heter support. Gå via den och så väljer ni distrikt 2350, så får vi upp supportärendet i våran supportportal. Lars-Erik. Det blir riktat direkt till mig i så fall om ni skriver distrikt 2350 där. Vänta ett tag, Thomas. Eva. Lars-Erik. Vänta ett tag, Thomas. Ja, jag väntar. Eva. Jag vill också tacka, och jag vill tacka för mina fantastiska medarbetare som sköter den praktiska delen och som alltid, alltid, alltid ställer upp när man har frågor och som hjälper till att lösa olika situationer. Verkligen ett stort tack, dels till alla som har varit med, men också till Lars-Erik och Eddie som jag uppskattar väldigt mycket. Fredrik, vi släpper in dig med en fråga. Om du... Ja! Tjena, jag försökte bryta in där förut, men jag visste inte ifall ni tog frågor och sådana saker. Jag har skrivit enträget nu här på chatten och hållit upp handen i 40 minuter. Men jag tänkte bara en snabb fråga på det här sista du gick igenom.
Om du kollar på den här guidelinen på sidan 19 där, och det du berättade lite om hur man skriver namn och klubb i relation till Rotary-loggan här, så står det på ett sätt. Medan det vi gick igenom tidigare, din overhead-presentation tidigare, så står det på ett annat sätt. Det vill säga till vänster eller höger om loggan. Hänger du med vad jag menar? Ja. Så att en sak står alltså i policies och en sak står i din presentation, så att säga. Så då är frågan här om, ja, då ser vi olika saker. Vad är det som gäller? Ja. Det beror på vilken policy du har. September 2016, den som är nedladdad från Rotary.org. 2016, ja, då är du 3 år gammal. Ja, den som är nedladdad från Rotary.org, är den gammal alltså? Ja, om det står 2016. Mm. Det finns en som det står 2019 på. Jag kollar på den då. Kanske svara på frågan då. Ja. Så att din bakgrund där. Där du har Djursholm Rotary Club till höger, den är gammal. Visserligen blir du ju inte hängd och skjuten och dragen med slangbälla, utan om du fortsätter med den där, men den är gammal. Replik? Ja. Vi fick smisk av dig så att säga i november när vi hade på det nya sättet. Och då fick vi din presentation då sa, och den sa att den skulle vara på det här sättet som är min bakgrund. Så att då får vi vända tillbaks då. Ja, smisket var väl mest med att Rotary Club saknades. Ja, där. Så, men den nya påbudet om att klubben och klubben, eller klubbnamnet och Rotary Club ska stå under Rotary till vänster om hjulet. Det kom i februari. Januari, februari i år. Ah, se där. Bra, då vet vi. Då ändrar vi. Ja, härligt. Jag har en relaterad fråga som kanske Eddie kan svara på. Det har med här att göra också. Om man vill då korrigera det som står på ens egen hemsida på Rotary. Om det är fel font eller ja, fel ordning och allting sånt där. Det ser inte ut som att jag kommer åt det från klubbadmin. Jo, det ska du kunna göra. Vi ska se här. Du kommer åt det. Vi ska se, det kanske är lika bra att jag delar skärmen. Bra. Så att jag kan visa. Om ni, ursäkta, om ni tar det lite separat så, det är ju spännande. Och jag har också fått frågan om när kan vi ha nästa sekreterarsamråd och den frågan är ju oerhört tacksam att få. Vi ber att få återkomma, men inom kort i alla fall. Thomas, du har ju haft, är du kvar? Vi gör en liten avrundning här. Thomas? Nej. Då så. Tack för ert... vad heter det? till och med jag... för många. Jag har webbat för mycket denna helg. Det är fjärde webbandet som jag är ute på. Vi skämtade om Eva och jag när vi gick hem igår att nu, idag skulle vi skärma oss. Vi skulle skärma er alla. Och det har vi väl gjort, hoppas jag. Tills vi ses igen så tack så hemskt mycket att ni har varit med och att du gjort detta möte oförglömligt. Hej med er. Vi ses snart igen. Hej då. Hej.